med på universitetet. Nästa låt heter Titta först på när jag dansar, läser mina viktbrev. Uppslagen är hämtad direkt från aktuell rapport årgång 84-85. Viktbrev. Tror du inte vet vad originalordet för dansar är? Skulle du bli röd i ansiktet av generande? Titta först på när jag dansar. Läs sen en vitt brev. Titta först på när jag dansar. Läs sen en vitt brev. Perverst jag har gjort i mina dagar. I mina biktbrev står att det går lika bra med en karl. I mina biktbrev sitter jag i blöjor, du ger mig puré. I mina biktbrev tuktar du det elaka barn som jag är. Läs sen mina viktbrev. Titta först på när jag dansar. Läs sen mina viktbrev. Ja, i mina viktbrev har vi pippmäss, du och jag. I mina viktbrev är kringar. Att jag trots allt älskar dig. Älska mig! Tack! Blandade reaktioner.